Jag vill fira jul där vi kan vara många på ett ställe. Valle, är du redo för julen? Ja, vad härligt! Ja, vi har ju massa snö här! Och det är en speciell stämning att vara i fjällen på jul, eller hur? Och där skidar julvalle med sin tomte sig. Han har vitt skägg och en knallröd tomtedräck. Som sitter som en smäck. Det som gläder sig allra mest i jul, det är nog barnen. Och du älskar ju barn, Valle. Ja, jag gläder mig till jul. Varför det? För att jag kan hoppa på skifla och tak på hytta. Är det gøy med snö, eller? Ja! Det är gøy att pynta i julet. Ja, och få nya packer. Och så får jag packer och så julmiddag och så julpynt och julklä. Pappa min leker inte godis. För han tål inte socker. Ingen vuxen leker godteri, bara barna. Vi på fjället önskar er alla en riktigt god jul. God jul allsammen! God jul! Lings morsvendt och kalledo. På Weihnachten. Alla Kristugena. God jul! God jul! God jul och gott nytt år!